Mitt namn är Ingunn Stangele Velarde, jag är fysioterapeut vid Advanced Chiropractic och Fysioterapi i Elbir, Spanien. Idag ska vi ta för oss skolsäcker. Vill du ta på dig den? När du finner en skolsäck till barnet ditt, så är det speciellt två ting du ska passa på. Den ena är att den sitter gott på ryggen. Är den god att ha på ryggen din? Passer. Då ska vi göra något med det. Nu hänger den gott ner på baken. Och det betyder att ryggen, korsryggen, må jobba extra. Och hvis du skulle finna på att löpa lite, och det är ju bra, så vill den dunka extra in mot kroppen och ryggen må jobba ända mer. Så det vi gör då, punkt nummer en, in mot ryggen. Kan vi se. Stramma ryggen, sånt. Noen sekker har den strammingen her, i tillegg til en stramming oppå her, som trekker sekken enda mer inn mot ryggen. Og så kan skolejenta vår her sette på remmene selv, som gjør at den sitter godt inntil. Punkt nummer to. Den må passe til ryggen din. Så da må foreldrene være nye på å se at skulderremmene passer på skuldrene, ikke skjærer inn mot halsen eller faller av, og at størrelsen på sekken også passer. Hvis barnet likevel skulle få noen plager fra ryggen, så ikke nøl med å ta kontakt med oss, så skal vi se om det er noe annet